Vad har ni lärt er om hur olika bergarter bildas? Och här har vi då en granit, en så kallad röd granit. Den är lite prickig så här. Här har vi grå granit. Och de är alltså en eruptiv bergart, eller magmatisk bergart. Har bildats genom vulkaner. Tittar man lite noga på den här röda graniten så ser man att den består av mineraler som faktiskt har blivit kristaller. De har kunnat bildas långsamt och då har kristallerna hunnit bildas. Och där kan man lite grann se vad är det för mineraler som ingår. Jo, det är kalifältspat, den här. Allt röda är alltså kalifältspat som är ett mineral. Den är väldigt enhetligt uppbyggd. Det är kvarts som är ett hårt mineral. Också väldigt enhetligt uppbyggt. Och det är svart glimmer som också är väldigt enhetligt uppbyggt. Det är nästan, de kan bli så tunna så man kan nästan se igenom den här svarta glimmern. Och tittar vi återigen på graniten så kan vi identifiera där både fältspat, kalifältspat, kvarts och det där svarta som glimmar är alltså svart glimmer. Så det var graniten. Sen pratade vi om sedimentära bergarter. Och här är lite exempel man kan känna. Hör, det känns nästan som att ta på sandpapper. Och det är inte så konstigt för det här är då sandsten. Sand som har sedimenterat i vatten och hamnat i lager och pressats ihop och bildat den sedimentära bergarten sandsten. Här ser vi kalksten och här är det alltså skelett och skal av organismer som har levat för mycket länge sedan som har sjunkit ner och bildat sediment på havsbotten, pressats ihop och bildats kalksten. Och sen här har vi då lerskiffer och här är partiklarna pyttesmå, otroligt små, så här ser man liksom inte de enskilda kornen. Det kallas för lerskiffer. Så alla de här tre, sandsten, kalksten, lerskiffer, är sedimentära. Och slutligen här har jag då metamorfa eller omvandlade bergarter. Det här är till exempel gneis som då har dragit ner i jordens inre, knådats om och bildat gneis. Eller marmor, det är när kalksten har dragits ner i jordens inre igen, knådats om och bildat hård marmor. Metamorfa, omvandlade.